Välkomna till smultronstället. Ditt vattenhål i masskonsumtionens öken. Vi visar bara stram konstfilm. Nej, vänta lite. Vi erbjuder dig ett vassrör där luften inte är till salu. Så här är det. Vissa filmer på SF Bio tycker vi förtjänar extra uppmärksamhet. De får vara med i smultronstället. Till exempel ett kinesiskt epos om en flicka som har förlorat sin navel. Nej, verkligen inte. Otextat. Nej, det finns text. Fassbinder. Nya filmer, bra filmer.